Avanti. Esplosivo. Bella di tia che te ha. Spella, spella, spella. Springa, fammi fare, fammi fare. No. Starti in. Förstör mig. Vad är pyro? Morse Mutual, we're here to help. Åh, sluta med det! Ska betala, jag betala, jag betala för det. Ska jag betala, ska jag betala för det. Skit, ska jag betala. Så här har jag, så här har jag gått bort. Det här flygplanet har bombat mig. Bra, bra, bra använda på. Använda på. Piracy. Piracy prevention. Va? Varför är det snabb här? Hallå, vad är det som händer? Kan jag använda någonting? Det fanns snö här. Vad är det för helvete? Det är snö. LJT here. You heard the expression money doesn't grow on trees? Well, it doesn't grow in your money factory either. Snö. You're out of supplies, so head over there and start a materials run now. What the fuck? What the fuck? Shut up. Varför är det snö? Nu är det något fel här. Nu är det något som är fel. Det är snö. På gitarran. Snö. Det snöar. What the fuck is this? What's happening in the game? Game. What? Det är snö. Det är snö. Erkänn att det är snö. Det är snö alltså. Det kan inte vara någon snö. Vad är det som händer? Vad är snö nu? Vad har du gjort för mig? Nippliga i bollen. Ni ser det här live här nu. Ni ser det här på min video. Glömma, snabba. Det är snö. Det är fucking snö. Lippa på, lippa på, lippa på. Lippa på, lippa på, lippa på. Lippa på, lippa på. Walk. What the fuck is that? Snow.
vamos a firmar. Estamos a firmar, ¿sabes? Vamos a leer el prepuesto. Vamos a solo venir. De Asna. Y quien pegue online. Es Asna. Asna. Y que me quede porque es un bravo vídeo. Y que me quede online. Snur. De es snur. Nu. What the fuck? Snur. Yes, snur. Nu. What the fuck? Gick in på Git Online. Inga svagare. Gick in på Git Online. Snur. Snur nu. What? Gick in på Git Online. Snur. Snur nu. What the fuck? Gick in på Git Online. Ni ser rätt. Första april var det snör. Första april var det snör. Jag var den första april. Rockstar har gjort en bus här. Men också göra första aprilskämt här. Första aprilskämt såklart. Det var så första april här också. Nej, alltså nu. Han har sådana här som är kvinnsfans i huvudet. Första aprilskämt. Måste vara det. Det är snö. Det snöar. Så det här var gick in på Git Online, första april, nästa år.
thought first I pretty quaint. Oh my God! The snow, I'll bring it on and get on. Oh Listen to her. Quite loud. Slow up to her. Slow up to the van. Another up there. Another up to the van. Get the off. Feel how I used to. Well, you know, it's much of a hell of a deal. But if you buy the sawdust, man. We lost it. No single. Can't tell you, man. Ladda upp till fortfarande. Kom igen då, för att se det fan. Kom igen då, Sego. Klistra in då. Men klistra in då, fan, bögen. Klistra in för. Funkar det? Skynda på oss, slöa folk. Ladda upp det. Se gå. Gå till och sega fan och slöa där. Tröga fanskap. Fort ska gå nu. Kom igen då. Sega henne. Det snöar, det var roligt, hurra. Det snöar, lalala. Det snöar, det är snöar, det är roligt, hurra. Det snöar, det är snöar, det är snöar, det är snöar.
Yo no lo pago, yo no lo pago. Yo no lo pago. Era un pájaro. Era un pan con vos. Era un pájaro. Entonces, como era. Bitrace. Escucha ahora. Pasamos ahora. Quita lo unsexed. Oxo. Quita lo unsexed. Quita lo bueno. Klet ögon. Klockan säger. Klet ögon. Kleta. Runka runka. Sportens. Trevligt. Ya no me vamos a la luz. A ver, por favor. A ver. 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 Det här var bra alltså. Bra första aprilskämt. Av Rockstar. Ligger in snön på första april. Komma. Spin slack vid. Okej, vill jävligt. Skynda! Nej. Sweater. Lucka. Sweater har du. Kommer behöva sweater nu när det är kallt ute. Kallt aprilväder här uppe. Äh, men det är ögonen till hans ögon. Klet, klet ögon. Ögonen är så kletiga. För jag har varit med katt. Varit med katt. Ladda upp då för att släppa också det. Sweater. Funka. Den här. Funka. Sweater. Här va. Ja. Det var bra. Det här behöver jag kallt för det här och snöra ner. Gå ut med shorts ändå. Shorts i snön. Då frysa. Tänk om mitt race är också insnöat. Det är säkert. Mitt nya race är byggd igår. Ett sea race gjorde jag igår. Ska vi visa upp det? Glömpa. Måste komma. Ögonen är irriterade eller något annat. Kletar. Ögonen är så kletiga.
내가 세명 세명 하나도 크로스에서 일단 없어 세명 하나 아니야 하나 세명 아니야 반 세명 밀 썩기 없어 세명 밀 세명 원디스 밀 기대할 아 기대할 기대할 Stop following me, follow me. Stop following me, assholes. My program! My Sunday! Freedom! My Sunday, man! Please, fuck Simeon. Fuck Simeon, I don't mean. Här blir hon idag. Ska man fan betala reparationskostnader? Mycket helst. Fan, betalar man för reparationskostnader? Pissbilen. Här, varför blir det? Grisley. Grisley. Ja, det var Simeon från den här bilen. Så här trasig bil till Simeon. Så här trasig bil till Simeon. Det fanns inte med att betala reparationskostnader. Jag vägrar betala så mycket reparationskostnader. Vad är du på med? Jada. Klantarser. Fan, jag vägrar betala så mycket reparationskostnader. Kan jag försvinna av polisen där? Störande. Störande från oss. Överstyra! Snön. Fan, jag är borta från här. Kom inte undan här. Kom inte undan från den här piss. Piss jag har varit på. Förstörande bara. Förstörande spelet. Ja. Ringa Lester och ta bort honom direkt. Den där man. Vad fan är det? Fan är det att man ska få inte den här bilen. Så jag trasig den här bilen är. Han är för trasig. För trasig den här bilen. Glöm det sin igen. Jag ska få den här trasiga bilen. Vad är den där då? Där. Reparationskostnader. Men det fixar man. Ut med den. Det blir det jag vet. Här är jag förstås inte ha. Jag förstås inte ha. Bromsa! Fan. Bromsa. Jag tänkte på den här först. Ja. Vad fan är det då? Vad händer? Helt CP. Snö, snö, är det sen snö, är det roligt för idag?
What's you in today? Commit trades also last night. Some media get trades. Look last night, Mostly, don't you see me? Sánchez. Solo inte kommer att bli mot Sánchez. Kommer inte att bli mot Sánchez. Man vill ha den eller man ska ha den. Åka hit bort och så. Spine. Me voy a quitar. A landstalker. Och samma bilar till upp. Fan då. Det är mer bara jag håller bilar. Kan alla köra samma bilar. Vad är bilar? Ha, så där var. Akta på det här idag! Här ser han. Ser han. Here for the magic touch. Rumpa. Slipper. Reparera. Respray. Vill du ha för färg? Nu är den röd. Röda. Ta röda. Runka rätt. Det räcker nog bra. Ha sådär. Ögonen irriterar och klickar den här sidan. Får en snöig bil. Kan köra här, långsamt. Utan att krascha. Bilen. Ögonen ger sig här. Okej. Kör inte sån här bilmission nu inte. Jag måste sälja. Jag kan ta kargobomb.
Corn Bomb. Frigadín, mira. Que frigadín, mi hermano. Me salió el libro. Kan det vara snö och halt hur mycket helst. Så får det vara snö och halt hur mycket helst. Man flyger över med bilen dit. Som jag inte brukar göra. Som jag inte brukar göra. Brukar jag flyga över. Han sa, ja, secondary car. Nästa gång så har han en vit bil. Cream. Ice white. Ja, han har en arm. Jag var inte här. Jag inte en par just nu. Tjena boy. Hampshire boy. Ska se hur mycket jag får för en hel salong. Jag tror salong säljs för 6000 av allt. Det är 4 och 5. Kommer du ihåg. Doftar för tag i en salong. Nu har jag snäppat dagar också. Klar så slipper jag dö. Ska jag köra på bomben? Ska jag köra på bomben också? Bromsa till vatten. Ingen skada. Nu var det snöig. Det är full med snö här. Oh, sweet ride. We should make some money on this. Ja. Snön får du på köpet. Åh, det är den. Det är den. 9000 fick jag. Fåran. Fick 9000. Fick 9000 för den. Jag glömde av honom. Och rumpa. Det här är den här bilen. Den här bilen. Gammalt. Phoenix borde man ha. Kanske borde man ha den här bilen. Vi får se mitt nya race här då. Det är bara jobb som funkar. C-race. Jag irriterar den ser ni. Där. Dingy. Här byggde jag igår. Typ. En över en timme. Såklart. Snö. Ja, men vi sänker det. Ja. Det är online.
Let us know, sir. Let us know, Mrs. Lees. I'm cruel also, leave me. Through a fucking $10. I'm gonna have it. Big the eagle, or the snare. The winter. That's not snow from the other side of snow. Extra snow. Stuntis. Yippee! How big is Igor? Hester, Rumpus.
No un rigor. Es que hembras. Cougar. Alguien acepta. Es una empresa. Es extra. No sé, como el frío, como digo. Fíjese cómo me voy a imponer, no sé, que se me hace. Mutaínse. Pasarlo. ¿Qué va a pasar? Opa. ¿Algo de ti hay que hacer? Dame aquí el que va. Dame lo que diga. Como tú para la bolsa. Igual, una vez que testas, como que es mesa. Voluntarios. En liga. Era un pez. Ah, me tiene que dormir. Pero no es cierto. No se va a dar. Inhalar, bocar. Locus no hay. Igual a la especisme de la cruella. Como frisa. Como cliente, digo yo.
She's hurt. Oh. What's up, Tony? El ufint. El ufinto. Hestemo risa. Hesten muss er Hest klar. Muss er Hest klar. Ich stelle Wind der Hesten. Tuff sinkt, hohe. Brukar komma in när vi... Det snör. Det snör. Jag kan inte köra. Kalt vattnet. Mm. Sen kommer jag inte, om man inte loggar ut från mitt håll, kommer jag ställa mig kvar. Som förut. Kul också. Jag har lagt upp videos på Insta. Ser det snöar, ser det snöar. Det är där folk pratar. Det var nog en fördags. Fördags och fördags var hemma och grejer. Oh oh! Boom! Men till sommaren för att kramas. Igen, igen. Umgås med folk, umgås med folk. När vi blir varmare kommer det att försvinna. Torr tempus.
Abusa, abusa, abusa. ¿Qué es lo malo? ¿Verdad? ¡Ya! ¡Uf! ¡Uf! ¿Qué es lo malo? ¿Qué? ¿Cómo es lo malo? ¿Cómo es lo malo? ¿Cómo es lo malo? ¿Cómo es lo malo? Oh, es nada. Ahora la tienda de Oxford va a prohibir. Ahora la tienda de Oxford va a prohibir. Fue lo que. No, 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 como en GTA 6, como que... Pero es nada. Pero es nada. Y eso no lo veo. A veces se va más alto. A veces me veo lo veo. Y eso no lo veo. ¡Ay! ¡Soy! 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 Ja, dat is een schapel. Oh ja, we zijn er wel hier.
couple. We have a sense of being there. We have a sense of being individual. No me siento feliz de verlo. Yo creo que Brucal to me. Son fucking hard. When you do that, you fuck me before you hold your point. No, oh, es que no le mina lo mira. Short. El vaso es caldo. El vaso es caldo, ¿verdad? El vaso es caldo. No, vil. El brucal, lo fue mi mina. Brukar alltid jag när det är minsta han är. Så hugget här är. Jag har inte gärna.